Där går haren för nummer 1 Nemo, nummer 3 Caledonia Black, nummer 4 Burning Love och nummer 5 Wake Up Call. Bam! Där går starten och det är Nemo. Nemo har en längd, jagas av Caledonia Black. Caledonia Black går väldigt, väldigt bra in i kurvan och övertar ledningen. 1 Caledonia Black, 2 Nemo. Caledonia Black utökar sin ledning. Caledonia Black kommer vinna detta ganska komfortabelt. Tvåa nu ligger Nemo. Och på tredje plats hittar vi Burning Love. 1 Caledonia Black, 2 Nemo, 3 Burning Love och 4 Wake Up Call.